손가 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 해봐 대박 그런 일이죠. 이게 대박 라인 플러셔 이게 대박 플러셔 소원했 비켜라 오마 라인 셀링 아이언 너무 별로 라인 셀링 아이언 대박 대박 먹다 아니야 얘가 라인 셀링 아이언 먹다 이게 대박 플러셔 해 그래서 우리 거기 대박 보냈 내가 스케일 아주 빵아 유차이 허셔 스케일 아주 이유차이 허시 제가 스케일 좀봐 어떻게 저렇게 저렇게 했어요 그거 자꾸 나 팍오프 나 팍오프 차이 허시야 스타라는 애들 화나서 몇 티에서 이거 내 프레드 슬터 하얀 아들이 이야기 보겠죠. 하트 하세요 보겠죠. 야 스피어 폴크 앤드 메이드. 야 하트 하세요. 인긴 허야매 설마 설마 들어 체리다 설마 체리다 요바 뭐든 흘러와서 트럭 보내 트럭 그래서 스피나이 트럭 Oi. The diet cool under salt is your playground. Go big. You deserve it. Little rage quit. That's good. That is good. Go eat the spin and a clean. 그러니까 분가 세가 try hard so easy way also 그러니까 or easy way also Spring is very well on the board. Balciaga. Hold up. Är det normala inställningar här? För att fucka upp sig. Okej, the networks are down, the equipment is ready, and we've crippled their... Allt är återställt igen. Oh,
the house of Skalar. Kör på mig också! Kör på mig också, min jävla. Ut i bilen. Kör på mig. Ut i bilen, kör på mig. Kör inte på mig. Varmt det här, jag svettas. Svettas, fjäril på väggen. En fjäril på väggen här. Under fan. Under fan. Kommer folk att klaga på mig sen. Det är så spet här. Sluta spela då, säger folk. Det är ett spel till. Det är ett spel till. Döda. Fucking döda. Finns det mycket döda i spelet? Döda i världen. Krig och skit i världen. Det finns inte som vi ska spela på. Spela på någon som är med i varje fred. Under fan. Skap. Så mycket döda i världen. Krig och... Varför finns det ens vapen? Jag måste ha kommit på en dumma idé att skriva på vapen från personen. Utan vapen finns inga krig. Hade inte vapen funnits, hade inte krig funnits. Krig hade inte funnits om inte vapen funnits. Så här var det. Vad är den här skiten? Vad är den här skiten de vill ha? Vad är den här flickan de vill ha? Fan, fan. Här var det. Se nu. Man hade inte massa idiotiska pissvapen funnits. Så hade inte krig funnits heller. Man hade mera folk levat där. Man hade mera folk levt också. Inga krig. Mer folk har levt och leva i fred. Leva i fred. Folk får leva i fred. Leva i fred. Under fan. Utan krig folk får leva. Med dödande, folk döda. Folk blir så fucking sjuka i huvudet. Psykiskt sjuka. Andra länder blir så psykiskt sjuka. Kriga, ha jära, döda. Skjuta ihjäl massa människor. Det kommer människor som psykfall.
I've made it for yourself. It's not hardly come off the swap. Not hardly come off the swap. Because I think I'm the older than the reason I see it fell. Oh yeah, I must have made it. My family was. Not yet, not hardly come off the swap. My hands are getting scared. Because I lost it, it's the lap. I lost the owner, but I'm not. Leo, I failed. Super red darling. That's all. Super. Seek his food to my home. Varför är det sånt här? Det är en stor fråga, varför är så många miljoner som skjuter över det? Krig om man sagt. Det är ofattbart. Funkar. Det är ofattbart. Akta dig! Sorry! Akta dig! Jag har aldrig kommit att förstå hur världen har befolkade med många psykiskt sjuka människor. Varför skriver man vapen? Vad är humaniteten? Och alla människor ligger där. Och humana mot alla. Hjälp varandra att finnas. Snälla och trevliga. Hjälp varandra. Hjälp andra människor. Fler människor finns i världen. Det är så fler människor som har blivit i världen. Vad händer när jorden blir överbefolkad? Maten räcker inte till. Gör mer pengar där ute. Pengar styr allt. Fuck pengar. Pengar förstör. Folks liv. Vi har bara. Pengar förstör mer än hjälp. Vad jag tycker. Varför ska pengar styra allting?
Stefan. Ugye. De már a matika, De mi az itt? Sanningen. Vad var snäll att skriva mot andra människor, hjälpa människor, andra människor, det är det bästa som finns. Bästa och finaste som finns, bästa och finaste som finns. Att hjälpa andra människor, vara snäll och skriva mot andra människor. Det är det bästa som finns. Enligt mig ändå. Bästa och finaste som finns. Och hjälpa andra människor. Umgås och kul. Snälla trevliga. Och respektera alla människor. Hörrni, ni ska iväg här nu. Han slåss där. Så. Ta den med. The fly posters are everywhere. 3 decades and 2 septums into this job, and it still excites me seeing them. I feel like a kid again. Good work. I'm feeling like a kid too. Jag ser inte. Men kolla nu. Här är lyften. Hakushu. Free. Stromberg off. Office off. Move on by the way, son, be rich with. Be all rich with it. Yes. It's over. I made them go. Yeah. Yeah. Loops. Trash. Vanilla tea. Vanilj te.
I'm drinking vanilla tea. I'm drinking vanilla tea. Look at the back. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, Fracture is free. Yes. And Hakusho, Hakusho. And Mamba is so insane. Where's Hakusho? Hakusho is free. Hakusho is free. Where's Hakusho? Got. Go to hell. Go to hell. Where's Hakusho? Where's Hakusho? I only have a cushion. Nemesis on sale. That you can find on the streets. So it's free anyway. Throat blazer is free. I'm going to buy a hot throat blazer. It's a sharp one, the name is probably. Sharp one has an insurance. Insurance problem. You don't care. It's sharp one is. Look at the phone's call. I bought a Nemesis. I only have a cushion.
shut up, I already have a kosher. Also, laser. I have to. Oh, had a good one. Stupid. Yeah, stupid. I just spoke to the grow house, and you know why they were calling me instead of measuring soil nutrients or whatever the fuck? Because there are no plants. You need to go over. Shut up. Oh, let's go. Oh fuck. Thank you.
I don't know that, he said. Funka. Jag håller på att ha en var gratis. Så. Funka. Nice one, hello. Look at how it's called. Funka. Här är rolig här då. Rosjärle. Så köper de bara gratis. Baby älskling. Älskling. Chrome. Jag har ingen Chrome, ingen Chrome mot ryggen. Fanskap. Har jag inte.
Oh, good. Am de din muzică nouă. Din muzică nouă. Nu e dar Det är att båda hjulen samtidigt. Ja, måste ja, gratis. Klart. Chrome var gratis. Okej. Det är inte så ingenting här. Din musica no. Inga fanskap. Funka. Så kul på det JT, I just had your meth cook on the other line telling me that the lab is out of supplies. Get over there and resupply them. They ain't cooking squat.
Per favore, scopo. Non scopo. Non capo. No! Che padrone! Il fano! Fano! Passo per lei! Passo per lei! Scopo! Scopo! Fano, sei per lei! Ora via! No! Non capo, non capo! No, vai a dire il momento. Fui a dire. I like this. Oh God. Bike. Non so. La sta musica non è. Da sta no. Fanno scopo, stai là, non c'è in hell. Allora, una glottis. Cutis della zona. Che fa scopo? Lucca, c'è me. Snapchat è fucked up, boys. Fudo! Fudo sulla bocca! Si è cagato. Shut
Something. What do you think? Fullt. Satan! Stand alone version for free. For free, first 3 months, måste satan ha fyllt med mig. Satan, nästa år. Så väntar jag nästa år. Jävlar. Vänta ända till nästa år. Herregud. Lång väntan med. Det är långt att vänta med. Fanskap. Du startade den. Damn, vilken tack. Session is full. Session is full. The session is trying to be always full. Full of Luca. Linnea Claesson, älskling. Det är så underbart tjej. Åh, hörru! Hanna Widerseth.
Hanna Widerstedt, alltså hon är underbar. Underbar skiva. En sån fin. Ros, Olivia älskling! Olivia älskling. Älskar jag Olivia, underbar. Marta! Matska. Rusen putria, rusen matska. Why is it full? I don't know. It's 7 people. Doktor Mona. Doktor Mona, hon sa att det är underbart fin också. Fin kille, stark kille. Och hon sa fin. Doktor Mona, hon sa att fin kille. Så då var hon 40. Hon är 40 år. Så fin alltså. Need for speed. Rucka. Linnea Claesson. You must have fun with joining the session. It's a try-hard fault. The session is fucked up. No.
What is that, man? Your disc today is gone. I have no good luck, I suppose. No opinion, though. Zombies. Come here. It's still loading. In terms of the zombies, fail, today is gone. A cena é que não foi lá muito bem recebido. Acho que os jogadores não vai ter certeza. Eu não sou grifo. I'm still trying.